göras också. Och sen beroende på vad gör alla andra. Men prestera svenskorna som de har gjort hittills under VM när de har haft sina bästa lopp, då tar de medalj. Hanna Öberg alltså, ett guld, ett brons så långt under det här mästerskapet för 23-åringen. En van ankarkvinna resonerar så här inför det som väntar alldeles strax. Hanna, en VM-stafett på hemmaplan. Hur mycket har du sett fram emot det här? Ja, men det här är ju en av de roligaste tävlingarna att köra. Och jag tror verkligen att det kommer bli en häftig tävling. Varför är det här så roligt? Ja, men nu får vi ju komma ihop med det här laget som vi har tränat ihop med hela året. Och, vi får chansen att visa vilket bra lag vi faktiskt är. Du är en rutinerad sista sträcksåkare. Vad tycker du är som är så roligt med just en fjällsträcka? Ja, men det är ju då det ska avgöras. Och, men jag gillar ju de där avgörande lägena på sista skjutning och sådär. Så jag hoppas att jag får stå i ett sånt läge idag också. Hur ser du på era chanser? Alltså, tycker du att vi ska ha för realistiska förhoppningar eller förväntningar på er? Ja, men den största utmaningen är ju att få ihop fyra bra sträckor. Och gör vi det, då hoppas jag ju att vi ska vara med och slåss om pallplatserna. Sen är det ju jättesvårt att säga på förhand hur de andra lagen presterar och så. Men kan vi vara med och fightas där så har vi gjort det bra. Vilka är de tuffaste utmaningarna på din sträcka tycker du? Ja, men det handlar ju om att hålla ihop det och få göra en bra prestation i det sista läget. Och, det handlar egentligen om att göra min sträcka så bra som möjligt, ta mig så fort som möjligt i mål. Ja, där har hon det, Hanna Öberg. Och hon har ju visat under det här mästerskapet att hon är ju bra på just det. Och vi har